Hej! Nu är vi tillbaka till Utan spaning ingen aning, där vi pratar om det digitala mötet. Och den här gången så ska vi ge er 5 snabba och effektiva råd för att förbättra er verksamhet digitalt. Ja, härligt. Ja. Och vi börjar där vi slutar. Digital Voice. Jan, vad har vi på det? Ja, det är ett ämne som vi hade en hel spaning om senast. Men vi har fått mycket kunder som har hört av sig och som har varit väldigt intresserade av det här. Och det handlar egentligen om att de flesta kunderna idag, de är digitala. De börjar sin resa digitalt. Deras behov av hjälp, rådgivning, försäljning sker digitalt. Och istället för att liksom disconnecta, lyfta luren och ringa in och få hjälp, så kan man egentligen klicka på en knapp och prata direkt med en rådgivare, en handläggare. Fördelen är att handläggaren som tar den interaktionen ser samma sida som kunden är på och kan guida kunden runt. Kan koppla på video om det skulle behövas. Kan navigera runt kunden på sajten. Och kommer mycket, mycket snabbare också förstå hur man på bästa sätt ska hjälpa kunden. Så vi sänker ärendehanteringstiden, vi ökar kundnöjdheten och vi löser ärendet oftare i första kontakten. Så Digital Voice. Digital Voice, ja. Ja. Det andra är vad vi kallar Phone to Digital. Det betyder alltså att om någon ringer in på man ringer på traditionella kanaler till någon på företaget, och sen finns det möjlighet att koppla ihop den som ringer in med den som tar samtalet i en webbsession. Och varför är det så himla bra att kunna göra så? Ja, det här påminner lite grann om faktiskt Digital Voice, men det här är ju de tillfällena som du säger då kunden har använt den traditionella voice-kanalen och ringer in. Och då kan vi med den här koden väldigt snabbt koppla ihop oss, kund och rådgivare eller handläggare. Det vill säga kunden får en kod av mig som de knappar in på en liten ruta som är på hemsidan. Och så kopplar vi ihop oss, vilket gör att jag kommer se samma sida som kunden är inne på. Och så kan vi då rådgiva kring till exempel att fylla i ett formulär, en ansökan, en ritning. Oerhört effektivt. Och som sagt var, det påminner lite grann om Digital Voice. Men i det här fallet så är det Phone to Web. Och det är att man använder traditionell telefoni, men man kopplar upp webben. Ja, det är ju för att inte hamna i det här klassiska ögonbindelscenariot där jag ringer in och du ska förklara för mig, ja, men gå till den här sidan liksom. Och titta här, förstår du var är det nu någonstans? Utan man delar helt enkelt det man ser i webbläsaren. Ja, och så sitter vi ska jag dessutom navigera dig blind. Ja. Och vi sitter med olika upplösningar på skärmar. Ja. Här anpassar det sig så att jag ser lika stor del av skärmen som kunden ser. Stor nytta för Tips 3. Tips 3, ja. Möten. Ja. Fysiska möten som man kan lägga digitalt istället. Just det. Ja. Vad har vi på det? Det här handlar ju lite grann om att man gör en inventering i sin organisation och tittar på vilka fysiska kundmöten har vi idag som vi skulle kunna göra digitala istället. Både för att öka givetvis vår effektivitet, att kunden i större utsträckning kan sitta kanske hemma. Vi sparar också miljö. Och tid. Precis. Ja. Och det här är väldigt enkelt. Det är så att man har en digital kalender som man gör tillgänglig för sina kunder eller medborgare. Man kan gå in och boka då en mötestid med en expert eller en specialistfunktion. Och sedan så möts man digitalt. Och precis som jag har nämnt tidigare, då kan man använda olika typer av collaborationsverktyg. Man kan använda co-browsing, screensharing, man kan dela filer. Växla till video. Precis. Och är man intresserad av att titta på detta så har vi ett företag som heter Elfa som kör en pilot nere i Skåneregionen. Där man kan boka upp en tid med en garderobsrådgivare eller garderobsplanerare. Och istället för att resa in och sitta och göra den planeringen och kanske få lite frågor kring olika mått och så vidare som man inte har koll på, så kan man sitta hemma och man kan till och med visa upp det rummet eller den ytan man vill göra den här garderoben på, och då få bättre förståelse också hos planeraren. Så oerhört effektivt. Fysiska möten som handlar om sälj, rådgivning. Det kan till exempel vara bygglovshandläggare på kommuner. Att istället för att möta fysiskt så kan kunden sitta hemma. Och tips nummer 4, det handlar om era kontaktsidor. Ja. Det är att bygg dem lite smartare, bygg in lite intelligens i dem. Eller hur, Jan? Ja. Idag är de väldigt statiska, och framförallt också så är man väldigt statisk i hur man presenterar kontaktkanaler in i organisationen.
Och vi har haft en spaning kring det här. Men just det här att bygga på intelligens på Kontakta oss och först försöka förstå vad det här ärendet handlar om. Och sen baserat på ärendets kategori och komplexitet öppna upp olika typer av kanaler. Erbjuder inte kanaler direkt. Eller hur? Nej. Ibland är voice en bättre kanal, ibland är chatt en bättre kanal och ibland så kanske det här bokade digitala mötet är det bästa. Så att bygga in lite funktionalitet i Kontakta oss som gör att man kan förstå vad ärendet handlar om och sen öppnar man upp kanaler, både utifrån tillgänglighet men också vilken kanal som är bäst lämpad för att lösa ärendet i. Femte och sista tipset som ni kan ta med er. Vi vet ju att många av er står och inför dörren att investera i botteknologi som ska göra er vardag och era kunders vardag lite enklare. Och vårt tips där är: satsa inte allt krut på att bygga en FAQ-bot, alltså en bot som bara svarar, en bot som äger kunskapen när man programmerar den med massa svar. Det är av flera anledningar, utan vad ni ska göra är att satsa på en bot som kan hitta informationen och guida via co-browsing besökaren till rätt ställe. För annars måste man dels lära botten med en massa information och data som ska svara. Sen så måste man ha någonstans på hemsidan för att det här ska kunna indexeras, ha samma svar. Så det blir liksom redundant data som man måste hålla uppdaterad. Och så är det ju så att om man lägger all kunskap inne i huvudet på en bot som man programmerar med rätt svar och sånt, så kan inte Google än i alla fall titta in i den här världen. Så att det finns inget bra sätt att indexera svaren på en bot. Så att det första ni ska göra är att ni ska sätta över er webbsida så att den har informationen på rätt ställe och bra organiserad information, det som man kallar för indexering. Just det, därför de flesta kunderna börjar på Google idag. Ja. Som är ett Google-search kör man. Och många får ju svaren direkt på Google också. Ja, liksom. Absolut. Ja. Och då är det ju också så här att det är lite grann det sunda förnuftet att generella svar på generella frågor löser väldigt sällan någonting egentligen. Därför att är jag intresserad eller har jag behov av hjälp så blir det ändå mitt ärende. Så vi behöver precis som du sa, vi behöver en bot som givetvis förstår ärenden, en bot som kan navigera mig, en bot som klarar av att logga in och verifiera vem jag är. Och sen då att ha en bot som utför en process. Och då, vi blir lite långrandiga här kanske, men oftast är det så här att en organisation eller en kundservice, de har ett antal frågeområden som är dominanta i antalet. Och det är det här vi ska försöka angripa med en bot. Så då kanske vi bara behöver träna botten i 3-4 use case. För att vi ska reducera mycket ärenden. Men då måste man kunna utföra processer som till exempel att lägga på mer data på ett abonnemang. Eller att titta på om returen har kommit in. Och inte bara svara generellt att din retur blir uppbokad eller inbokad efter så här många dagar. Så att det var mycket tips. En viktig take med botar är att det är viktigare att lära den att förstå frågan än att lära den vad svaret är, skulle jag säga. Yes, utan kunna navigera den till svaret istället. Okay. Det var fyra snabba och en femte lite längre. Ja. Så får ni ha en bra helg och så ses vi igen om ett tag när vi har mer att dela med oss utav. Ja, ha en bra vecka. Hej. Hej.